Jag har tagit ett stort beslut. Känns lite sorgligt. Det är nämligen så att jag har tagit beslutet att jag ska lämna Osirio. Eftersom att de som har spelat i Osirio tidigare inte är så aktiva just nu. Utan den staden som är mest aktivast just nu är Valyria. Så det är inte jättekul att spela i Osirio just nu. Jag kan stanna här och bygga saker. Men det känns tråkigt när man inte har någonting att liksom dela det med någon. Eller liksom fler som bygger, aktivt bygger liksom. Så jag tänkte att jag ska flytta just nu i alla fall till Valyria. Där finns även mer möjligheter att kunna spela in videos. För att jag tycker det är så tråkigt att spela in videos själv. Så där kanske man kan få med lite folk att kanske spela in lite saker och ja, man hänger med helt enkelt och gör roliga saker helt enkelt. Betyder det att jag lämnar Osirio för gott? Absolut inte, jag kan alltid komma tillbaka och liksom bygga, och skulle Jaftel, Robban, Sissa, Miniflu, alla dem bli aktiva igen så kan man alltid komma tillbaka då liksom. Men ska jag spela på 90GQ så finns det egentligen ingen riktig anledning att vara själv. För då kan jag gärna spela på en single player eller något liksom. Jag har hört lite rykten om att kanske att det kommer komma in lite folk på servern. Så då känns det som att servern kommer bli ännu mer aktiv. Så då tänker jag att vi tar lite tomma kylkelådor. Vi har ju min Ender Chest här. Jag kanske skulle behöva dra till min iron farm för att skaffa lite mer iron. Men jag funderar på om vi ska... Jag har inte jättemycket trä, men samtidigt så behöver vi nog inte... Det finns något trä där borta som vi kan hugga. Det viktigaste är nog att bara ta med det som jag känner att jag verkligen behöver ha med. Typ iron kan vara viktigt att ta med. Så jag tänker att vi åker till min bas i... Androft. Jag känner att jag vill nog faktiskt... Jag vill på något sätt att det ska kännas som en ny början samtidigt som jag ändå har alla tools och armor redo liksom. För det är lite det jag saknar med Minecraft på något sätt. Att det känns som att jag har allting. Jag har liksom träfarm, jag har allting. Jag vet inte vad mer jag behöver. Och därför så tänker jag att jag vill försöka få en ny början helt enkelt. Vad var det jag skulle göra nu? Just det, iron. Det som också kan kännas, alltså man kan utöka detta ännu mer till att man kommer spela länge, det är att när man bygger nya ställen och inte bara går på de ställen man har redan liksom, då får man ju faktiskt bygga med det man har lärt sig med tiden, för det här är ett ganska gammalt ställe. Så då kanske jag bygger ett snyggare och bättre ställe. Sen när jag känner att jag är färdig med det istället. Jag vill gå tillbaka till Osirio och Androft och allt det där liksom. Då går man tillbaka hit och bygger om detta så att detta ser snyggt ut. Och det är faktiskt en grej som jag inte brukar göra. Jag brukar inte bygga om saker som jag har byggt redan. För jag tänker att det är onödigt att bygga om någonting, för att om jag bygger något nytt istället, då har jag både det gamla och det nya. Så då blir det mer byggnader och det ser mer fyllt ut, eller man säger. Alltså, det är mer en byggnader. Jag tror det här kan räcka faktiskt. Jag vet inte, vi kan ta ut den. Så. Det där ironet borde ändå räcka till liksom guld, tror jag nog inte jag behöver riktigt. Så jag känner nog mig ganska säker på det i alla fall. Då tror jag nog inte vi har någonting annat mer. Vi kan sticka till Nerethia. Jag har inte så mycket saker i Nerethia. Här tänker jag mig att vi ska kolla efter först i vårt hus. Vilket förmodligen inte kommer finnas så mycket saker där. Men jag tänker vi kollar där ändå ifall om det finns något av värde vi kan ta med oss. Här är en massa sån här. Av någon anledning. Ja just det, vänta. Är inte det jag som säljer det i... marketen. Alltså det är jag som säljer skalksensor. Och det är faktiskt folk som har köpt.
Det är ingen som har köpt någon. Förståeligt. Det är ju väldigt bra bra startkassa på något sätt inför att vi ska till till Valyria. Så vi har liksom gått med pengar. Jag har köpt mycket av Jafdel i Osirio. För jag är ofta sån som orkar inte samla saker när jag bygger. Speciellt concrete, för concrete tycker jag är så otroligt drygt att skaffa. Då brukar jag köpa det av Jafdel. Så jag har förlorat mycket pengar. Jag tror inte det är någonting mer som kan vara värt att köpa riktigt. Utan vi har med nu allting som vi behöver ta med. Vad kräftar nu så här i den här staden då? Ja, det ligger där borta typ. Precis vid kanten av staden. Typ där borta vid godisbutiken som ni sa vi. Typ ungefär. Jag har glömt vad som finns i nu. Finns det gratis båtar? Ja, varför ligger det bara diamantblock här? Nu är du på att hoppa in. Ingen aning. För man lögde där ganska länge tror jag. Så det är bara kör. En rosa båt. Jag vill också ha en rosa båt. Hallå, har du börjat spela in by the way? Jag har det igång har jag. Men jag kommer inte köra så här intro. Du, liksom. Jo, fan intro kör man ju. Okej, jag kan köra intro. Okej. Tjena och välkomna tillbaks. Nu är vi här i Valyria. Nej, ska jag bara tycka det där var jävligt. Okej, vi är här i Valyria. Eller hur? Yes. Ja. Snurr har legit kommit in för 5 minuter sedan, typ 10 minuter sedan. Ja, just det. Ja. Vi ska utforska det tillsammans. Ni två är helt nya till Valyria, typ. Ja, typ. Relativt. Jag byggde ett hus för länge sedan, och sen lämnade jag någonstans. Ja. Jag är helt... Du är helt ny. Let's go! Yes. Jävla, du får din achievements där, alltså. Challenge. Amen. Alla ser att jag är här. Men det här är centrum, så det finns inte så mycket här. Men man kan köpa lysande grejer här. Det är nice. Ja. Men det är intressanta som, alltså historien bakom Valyria och sånt där, den finns ju här. Ja. Jag springer runt hörnet här. Så här har vi lite böcker man kan läsa, som handlar om lite allt möjligt. Vad långa också. Ja. Så har man tid över någon gång, då kan man gå in hit och kolla vad som finns. Men är det den här boken, ja? Den man fick skriva upp sig på vilka jobb eller vilka hus man ville bygga. Det kanske det är, ja. Det är så här projektbok typ. Jag kommer ihåg, jag skrev upp mig på några saker sen så lämnade jag stan. Det här har vi typ den bästa shoppen i hela stan. Jaha, undrar vem som äger den. Olof Inkra heter. Ja. Jag tycker det är väldigt billigt. Högerklickar man så får man en kylkel, men det kostar pengar såklart. Jaha. Så var de här lånen du berättade om så var... Ja, det är så här, om du är på väg att rage quit ett spel. När man hoppar från ett stup, då ska man ta dem. Det är ju svinbra lådor, det är ju. Ja, jag tycker det. Det är så här, alltså du tar inte den här om ni inte läst. Alltså, liksom. Nej, du till och med Tridents och Netherite Ho. Vad är det här för snubbe? Det här är någon jävla idiot. Jaha, okej. På den här sidan av stan så är det mestadels bara hus. Det finns liksom inte någonting jätteintressant här. Det här har Adams shop precis där. Och där säljer han koppar och concrete, tror jag. Vad fin det var. Jag tror mitt här borta är mitt hus, ja. Ingen har rivit den. Det står kvar. Jajamän. Var det här var pärlhuset, ja. Skulle vi gå in här? Ja. Ja. Här borde jag nog lägga. Jag tror min rångång finns kvar. Hela första våningen är full, så du fortsätter ner. Behöver man betala här? Nej. Ja, men vad bra. Är det där liksom first task? Ja, nu är first quest completed. Ja. Ja, hitåt kommer vi åt stadshuset. Då blir det lite mer intressant. Det här har jag nog aldrig sett faktiskt. Detta är helt nytt för mig. Stadshuset, vi har ju möten varje lördag. Ja, just det. Ja. Alltså varje lördag. Alltså. Och då rustar vi saker här. Ja, det är här inne. Och alltså Redzone, vi kan gå in på Redzone-systemet sen. Alltså det är sjukt. Ja, men här har vi röstsalen. Ja. Så alla har en varsin stol. Det känns som att gå behind the scenes där. Så det finns ju platser över, alltså, om man vill kläma. Ja, det är så. Jag har hört att vi måste bygga ett hus först. Yep. För att få rösträtt. Men hörni, vi måste kolla redzonen alltså. Alltså jag blir helt mindblown alltså, när jag går in här. Vem är det som är redzonmästare på det här då? Adam, han har designat det här. Ja.
Tack. Alltså, Adam har gjort, alltså han har designat det här. Han har inte tagit det. Det är imponerande. Alltså, om ni trillar ner så kan det finns ju vägar att gå här. Så det... Väldigt komplext. alltså det finns ju de som kan redstone och så finns det de som kan redstone. Ja, exakt. Rör inte boken här. Nej, men när man går runt så blir man bara mer och mer mindfuck, alltså, för min del. Jag håller, vet du, fingrarna borta från vänster och höger klick för säkerhets skull. Ja, jag håller i bara bakändan av musen. Ja. Nej, men det här är sjukt. Alltså, det här är stället, alltså. Det kan, alltså, tänk om man råkar ta bort eller hälla ner vatten här. Ni kan komma hit så kan vi visa Valbert vart det är någonstans också. Oj, oh, nice, så att du vet var du ska råna sen. Mm. Ah, ja. Nu, inte för att pengarna finns kvar i valvet då, jag kan visa. Men, Jaha, man kan ta sig ut här. Ja. Jaha, det finns en ingång här. Ja. Det visste inte jag. Det är jag som har källardelen liksom. Här är jag arkivet då. Då får man rota om man är ledamot, om man behöver papper eller skrivböcker eller kontrakt. Mm, eller ja, nu är det. Nu är vakten där, okej. Ja. Sen är det... Jag kanske känner igen. Ja. Jag tror att det var någon som osynlig här har jag sett. Oj, där borta. Okay. Det blev glömt. Här är det tomma valvet. Finns det någon nedgrävt under golvet? Finns det någon anledning till varför det är tomt? Eller? Jag har ja, det kan vara så någon... Det kan vara så någon rånare. Nej! Indiana Jones moment. Ja. Ja, när det blir en klämt kräfta. Okej, men ja, här kommer man upp. Bara ett stadshus liksom. Mm. Sen har vi lite mötesrum här uppe typ och sånt där också. Mm. Men det är inte färdigbyggt här. Det här har jag inte sett faktiskt, tror jag. Det har jag aldrig sett ovanvåningen. Det finns en grill här. Oh. Oj. Ja. Det var någon som sköt också. Akta snipers. Har golv, han är snipers här inne. Vilket mysigt mötesrum. Oh, ja. Här kan man ha möte. Mm. Det är som att det var i presidentens ovala liksom, kontor. Man ska liksom, egentligen inte vara här. Liksom. Ja, så här är det när jag styr det som möte också. Ja. Oh. Men jag vill också kunna bygga så här fint. Let's go! Mm. Och det är så här, en bar. Mm. Det är nice. Tjena, tjena. Om man står här så kan man gå ut här. Får man in igen. Och så kan man hoppa ner så här. Ja, snurre. Jag måste äta först, tror jag. Nu är vi på toten. Fånga mig när jag hoppar, okej? Okay? Okej. Okay. Jag fångar dig. Aj, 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 aj. Ja, du får fånga bättre nästa gång. Ja, oh, fan. Okej okay, då. Okej. Okay. Let's go. Oj. Och det här känns. Oh. Det här känns lagom inte tredje gång. Risky. Ha såna bollar. Nej då. Så nu ser ni framför er det snyggaste huset i hela Valyria. Det här badhuset här. Det här. Mm. Ja, det är Ofals. Trevligt. Det är ett badhus. Det kostar egentligen pengar att gå in hit, men vi är plankar. Vi visar bara. Vakten var borta. Ja, gå in där. Här var jag. Här, jag hade Einstein, som idioter. Oj då. Jag kan inte läsa så bra. Jag kan gå in här. Jag tror jag tar Einstein. Men det jag gillar med det här stället, det känns som ett riktigt badhus. Alltså. Ja, faktiskt. Ja. Man får sån badhuskänsla här. Endast en meter långa var. Yeah. Och det här tycker jag ser så jävla coolt ut. Det är så här Simborg. Ja, det finns en liten gång ända. Okej. Okay. Nu ska vi nå oss. Kolla här. Ja. Yeah. Oj, vilken vändning! Jaha, ja, så de... är det den eller? Oh. Ser ni den jävla andan? Får man ta sig den här simtag under ytan? Ja, just det. Där. Bra jobbat. Är det världsrekord? Mm. Okej, ska vi hoppa från femman då? Vågar ni det? Ja, ja. Oh. Ska vi våga? Okej. Okay. Geronimo! Oj! Nu ska ni få se något magiskt här. Ni ska få se en snurre special. Ja. Mm-hmm. Ah!
Okej. Okej. Nu hoppar jag. Oh, Elytra. Oh, jävlar. Det gjorde en jävla kräftflygning. Ja. Vad dank? Vad ska du göra? Ska jag? Ja. Gör plasken! Okej. Oh. Wow! Oh. Vilket plask! Mm-hmm. Du får, bort nu. Du får 5 av 5 plaskar. Oh. Mm-hmm. Vi tar personal en gång. Okay. Hallå, vi kan gå ut här, hallå. Till utomhusbalet. Ah, ja, det finns ett sånt också. Mhm, mhm. Usch, här var det ljust. Åh, finns det ingen sån här silverig kallare väder? Jag tyckte det var lite varmt här. Ja, vi hoppar ner. Jag får också bara vara en meter lång. Oh god. Vi måste komma ihåg att gå tillbaka och betala ofall sen. Han kommer aldrig veta. Där har du mitt slott. Får jag gå in i det? Får jag se hur Victor är inne? Ja, vi kan se att det är väldigt, väldigt, väldigt sjukt inredning här. Ja, jag vet. Jag har talat om den. Wow! Hallå, välkommen. What? Är han här? Det är den. Oh my god, Sebbe Sebbe Crash. In real life. Sebbe Sebbe Crash. Får jag ta en bild med dig? Oj! Vänta. Jag sitter så och så sitter de på. Är den där vinnar folk som med? Balansätt dig. Du. Coolt. Men ja, här hade vi 90 GQ-festivalen 2023. Jaha. Mm-hmm. Det har jag hört lite om, men jag såg inte någonting av den. Vem vann den då? Jag vann den faktiskt. Mm-hmm. Med låten Carola. Ja. Du kan klippa in en bit av den nu, vet du. Vill ni köpa en cola? Flytta till Carola. Vill du ha autografa? Fråga. Flytta till Carola. Vill du köpa? Men du, är det här för att hålla bort alla fangirls och en grind här, eller? Ja. Ja, okay. Ja. Va? Vilka fangirls? Nej, jag vet inte. Badank, du var där. Nej. Jo, det var du. Nej, det var någon annan. Jag tror bara det var en fas. Jag tror det var det är så vänta, du byggde upp scenen i ditt egna slott och sen så vann du. Ja. Det låter lite riggat. Det var faktiskt rustning. Här har vi Olofs lilla fontshop. Den är nice. Ja. Vill man ha typ vägskylt och sånt så är det coolt. Mm, okay. Har vi ett jättestort crafting table av någon anledning? Ja. Vad står det här då? Gör ett stort crafting table. Ja. Det här är typ min favoritshop. Häråt. Den här lilla. Det är Dunos bokshop. Nice. Ja. Men här kan man köpa nice grejer. Mm. Han verkar sälja väldigt mycket olika saker. Han säljer alla böcker i det här spelet. Typ. Det är ganska imponerande. Här har vi en liten kattaffär. Mm. Här har vi min favoritkatt. AVC 2212S Ragdoll. Jag gillar namnet. Yeah. jag ska försöka komma ihåg det. Varför är det 2 stycken Maja? Maja. Kalicko. Jag vet inte. Kalisso. Här har vi Sprängarna AB. Och Sprängarna AB sprängde sig själva. Oj. Det låter väldigt bra. Alltså det är en fin sprängning. Det är roligt i alla fall, det här var genuint, alltså inte med meningen. Det är så jävla roligt att spränga av och råka spränga. Det ser inte heller så alltså jag menar, det är ju TNT som brinner där borta. Ja, man kan nog förstå hur det väl. Det finns ett, jag tror det finns ett Twitch-klipp på Emils streaming. Jag tror det också. Twitch, det känns som att de har väldigt bra säkerhetstänk här bortåt. Ja. Du, men hur många jobb har de fått då som sprängarna AB egentligen? Ja. Har de fått några jobb? Spränga sig själva. Jag tror det.
Jag vet vad just det. Det känns lite som en att de försöker lura försäkringsbolaget. Eller något sånt. Ja, fan, det är sant alltså. Ja. Vilken tur att vi inte har ett försäkringsbolag. Ja, men då ska vi. Fan, det skulle du inte säga. Här har vi Max. Ja, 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 ja. Jag hackar nästan snabbkassorna. Mm. Jag behöver köpa mat. Alltså, man kan genuint köpa guld med nötter här. Så det är nice. Fast man gör det via drive-through. Ja, men det är ingen som jobbar här. Takeaway deal. Guld med nötter. Vart fan ligger de? 2D per stack. Mm-hmm. Det är ganska bra. Mm. Och just det. Snurra så att du vet. Alltså, jämfört med andra servrar som du har spelat på. Mm. Den här servern har hyperinflation. Mm-hmm. Efter 14 år. Ja. Så... så du, alltså diamanter, du måste mina mycket alltså. Mm. För att kunna ha råd med saker liksom. Och just det, jag har inte tänkt på det här. Crafton har kommit ut. Ja. Just det. Så fatta, Crafton har kommit ut. Ja. Och att bygga en outcraft i crafting tablet. Jag tänkte att senare kan du och jag gå på äventyr. Jag har varit på äventyr igår. Ja. Och då fick jag tag på den här jäken. Oh my god. Det är tydligen jätterare. Den är jätterare den här. Mm. Jag försökte igår också få tag på den. Men hur använder den här då? Lyckas inte. Ska jag visa? Mm. Ja, du får ta på mig. Tog du någon damage? 1 HP. Man kan inte vänta, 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 vänta. Sen har jag visserligen ganska bra armor på mig. Funkar det? Jag tror typ du tog mer damage. Okej, vänta. Jag tror jag måste hoppa härifrån. Vänta. Oh, där! Oh, oh my god! Oh my god! Jag kanske borde hålla i... Regnhatt eller någonting. Jag kanske borde hålla i... Vi kan gå in på vårt kontor. Ja. Här är mitt kontor. Här är min katt. Mm. Hej, Roger. Oh. Trevligt att tråkas. Kraftat. Mm. Kraftat. Här, varsågod. Oh, kan man använda de här? Aj! Vänta, kan man flyga upp med dem? jag måste prova med Elytra. Vänta, om du kastar under marken, vad händer om man gör så här? Oj. Om man flyger upp en bit. Pium, pium! Men vad, kan man sätta dem där i dispensers? Jag vet inte. Borde ju kunna. Men tänk om man har 8 stycken sådär samtidigt, vad händer då? Bara puff! Det här måste vi prova sen. Ni kan ju kolla liksom där. Ja. Ja. Ja, det där är den där vulkanen jag har sett på någon stream. Emilis vulkanen. Vänta, jag märker nu att mitt slott är inte ens med på den här kartan. Nej, för du har inte uppdaterat det. Jag har tappat bort kartstället. Va? Va? Ja. Mm. Där kartan är, jag tappar bort. Men det är ju vid portalen. Har du inte ens? Om du kommer till stadshuset där alla böcker finns i källaren. Nej, men där jag tog kartan ifrån. Där ner. Ja, det är ju i portalen. Här är det. Ja. Alltså, jag är helt... Alltså, jag vet inte vart vi gick in. Jag var på autopilot. Aj då. Jag tror vakten är lite trött. Kom bara till... Kom till portalen. Det är vi i portalen. Ja. Kom till stadshuset. Vänta, gick vi in här? Ja. Va? Var det inte du som ledde oss in här? Jag är helt trött. Okej. Okay. Det är det. Wow. Jag älskar att ris har en egen färg. Ja, det känns som det. Det var det första som hände. Men typ, om jag skulle vilja bygga typ ett halvt, lite halvt, alltså ett slott, fast inget liksom gigantiskt slott någonstans. Vad kan vara det bästa? Jag rekommenderar typ bergen till höger här. Så typ vid... Ja. Alltså om du vill bygga ett gigantiskt, alltså legit gigantiskt slott. Ja. Då borde du bygga... Där. Där. Ja. Okej. Okay. Har vi kunnat åka dit och kolla? Ja. Ja, absolut. Mm. Man bara tappar igen ravinen liksom. Så har du ju jättemycket yta här. Okej. Okay. Och det är ingen som har velat bygga någonting här än liksom? Nej. Okej. Men då kanske man kan bygga något litet... Exakt, här, det var här jag tänkte på. Ja. Här finns det ju, det är ju precis i kullen, ingen har byggt här. Det passar jättebra att ha ett stort slott här, tycker jag.
Ja, men då... Så om något, vill du kläma det här? Lägg upp några skyltar så är det ditt. Mm. Okej, har någon av er tre så kan jag göra en skylt. Jag tycker den här ravinen är cool också. Man kan ha typ en bro över här. Och sen ha typ en till del här. Eller mm, just det. En batcave. Tänk helveteskapet liksom. Fun fact, precis runt hörnet här. Så är det där som gömde sig. Här gömde jag stöldgodset ifrån när vi rånade banken. Ja. Och sen så, Lucas stod i AFK här med hela statskassan. Så jag var tvungen att ekolocasha fram honom och sen döda honom. Mm. Medan han stod i AFK för att få tillbaka statskassan med massa diamanter i. Jag tror det var 7000 diamanter där i den. Alltså. Ja, 6. Vad bra. Mm. Ja, som vill slå. Där har vi han. Oj, nu dödade han. Var det du, ditt hus, Baranku? Det har jag glömt på ett sätt. Vänta, vilket är ett håll? Ja, det blir ett håll, precis. Mitt hus är det som jag byggde i centrum och sen så flyttade jag upp det, upp spegelvändare och byggde det här. Oj, jag tror jag har aldrig varit i ditt hus. Nej. Kliv in bara, okej. Okay. Jäklar, stort där. Wow! Det här huset tror jag inte jag har sett. Du byggde väl ändå typ där borta förut? Ja, det är det här huset som stod där nere. Aha, det här brukar de kalla för compact living. Ja, så vi behöver inte större. Så du flyttade hela huset? Nej. Så bara lagt min lägenhet större. Ja, men jag behöver inte ha mer. Ja. Man behöver mer. Nej. Oj. Jag har det här och sen äger jag väderkvarnen här nedanför. Det är ju inte så, behöver jag inte. Och så farliga buskar också. Mm. Oh. Tack. Ja, men det är ändå en mysig stad. Ja, det är inte så dumt. Det är ju väldigt mycket som har hänt sen sist jag var här. För. Det var ju typ i stort sett bara det här centrumet. Om det, jag antar att detta är fortfarande centrum, men... Ja, i princip. Mm. Men det var typ bara detta. Det? Någonting, ja, det någonting vi håller på att jobba på just nu, de här fula jävla vägarna. Alltså. Jag är ändå lite överraskad att mitt hus står kvar. Jag för mig någon gång sa att om det behövdes så kunde man riva detta ifall om man planerar något annat. Men det står kvar. Det har inte funnits någon anledning att ta bort det här. Nej. Det är ett snyggt hus. Alltså. Ja. Borde jag sova också, eftersom att jag var så nära på dö innan när du slog med den där hamren. Ja, just det. Oh god. Hade du någon pärla här? Jag har pärla, ja. Just det, någonting som du kanske inte har sett så mycket av. Vi har ju stats... laget. Jag trodde att det skulle byggas precis när jag stack. Jag trodde det var bara liksom... En utgrävning rakt genom berget här, precis när jag lämnade. Men det har ju här har definitivt vi tänt mycket mer sen dess. Den här bilden här gillar jag väldigt mycket. Vilken? Ja, mm. Den är. Den här är ju lite förstört. Mm. För just det, han fixade aldrig det. Vad är det som har hänt här? Oh my god. Är det... Det var ett mysterium och så var det någon som griefade lite och så lagades det aldrig. Okay. Yeah. Det var lite varmt. Men Frank, vet du inte vem som gjorde det? Jo, jag vet det. Adam. Nej. Jo, det är visst. Inte han som ett video. Inte som griefade inputen. Ja, men det var väl Marcus själv? Ja, det var Marcus. Ja. Okay. Men Adam griefade en gång också. Många som griefade. Här har vi en skatepark. Jag har inte gjort något. Oh, nice. Wow. Woho. Wow. Wow, wow, wow. Wow, kickflip. Oh, rail. Oh, oj. Oh, nej, jag har tablet också. Vill du se något coolt nu då? Ja. Kolla på det här. Ja, det var så kul att ha tagit fel block nu. Dött. Men fanns det, jag kanske missade, ni kanske visade det och jag har redan glömt på det, men finns det någon slags typ Targenia Market liksom, det som är stor? Nej, okej. Inte än.
Jag vill typ bygga en sån grej. Alltså ett eget företag som säljer grejer. Ja, det hade varit bra att ha haft. För jag kan vara ibland ganska lat med att hämta vissa block och material. När jag ska bygga någonting speciellt concrete, det orkar inte. Så då blir men jag har haft typ en vision om typ en lagershop. Där man kan ha så här bulkköpa saker. Okay. Lite som en Ikea liksom, eller en Big Mac typ. Ja, säljer du concrete och köper jag så det. Ja, de säljer just nu. Aha, okej. Okay. För det är concrete orkar jag aldrig skaffa, just bara för att man måste liksom blötlägga det liksom först och sen ta bort det. Ja. Alltså, vad jag har förstått som så finns det ju ganska många shoppar, eller alltså mycket saker att köpa, men det är bara utspritt. Mm. Okej. Okay. Mm. Yep. Men ja, om det inte finns något mer att kolla in så får jag tacka så mycket för den här rundvisningen. Tack själv, det var kul. Tack själv. Yes. Tack så mycket. Går runt igenom allting. Yes. Jag hoppas du trivs här. Ja, det hoppas jag också. Och du också, Snurre. Tack. Ni får väl vara fina värdar. Mm.